Nya säkerhetsåtgärder ger åter pengar i bankomaterna. Höstvärmen katastrof för bandyn, premiären inställd. Och så här kul blir kungen med lite datateknik. Och det kan bli en liten, liten chans till sol i veckan. God kväll. Efter flera dagars stopp började värdetransporterna idag att rulla på vägarna igen efter Arbetsmiljöverkets beslut om hårdare regler. Därmed finns det snart åter kontanter i de flesta bankomaterna.